Jag heter Maria Jönsson. Jag heter Jonas Almerén. Och vi söker nu en kollega till vårt team på ATV i Täby. Där vi erbjuder stöd och behandling till vuxna våldsutsatta, vuxna våldsutövare och barn och unga som har upplevt detta våld. I nära relation. Vi jobbar inom ATV som är en stiftelse som grundades i Norge för 30 år sedan. Och vi är på ATV i Täby, har funnits i 10 år här. Och jag och Maria har jobbat här hela tiden. Och det är ju för att just att jobba med våld i nära relationer på det här sättet. Där man får möjlighet att möta människan bakom våldets mönster och meningen med våld. Och verkligen förstå våldets mekanismer. Jag säger det. Ja, och så söker vi dig som vill jobba i våra team. Som tycker de här frågorna är intressanta. Och vi behöver någon som har en hyfsat gedigen behandlingserfarenhet och kunskap inom området samt en terapeutisk utbildning. Till exempel steg 1. Det blir fel.